Skriv av texten. Så du ska skriva texten där uppe, här nere. Svara på frågor. Fråga 1. När firar vi påsk? När, vilken tid firar vi påsk? Skriv svaren här. Fråga 2. Vad heter dagarna i påskhelgen? Så vad heter de dagarna? Så ska du hitta svaren där uppe i texten och skriva här nere. Vad äter man i påsk? Vad äter man? Så här nere ska ni skriva svaret. Nummer 4. Vad får barnen i påsk? Så går ni vidare. Här kommer nästa uppgift. Och detta är verb. Verb. Skriv av alla verb i texten. Så ni ska hitta verb i texten. Och skriva ner här i de rutorna. Som ni ser ett exempel. Fyrar. Så ska ni skriva den flera gånger på denna sidorna. Och sen ska ni skriva på modersmål om ni kan. Här är svenska. Här skriv av. Det är samma verb du ska skriva på denna sidan. Och modersmål. Här har ni en ordlista som är svåra ord från texten. Ordlista. Läs orden och skriv av. Du ska läsa de här orden och skriva av. Här ser ni står svenska. Så alla orden är skriven på svenska. Så ska ni skriva av här. Och här ska ni skriva på era modersmål. Fyrar. Fyrar. Olika. Påsk. Påskhelgen. Kristen. Klär ut. Berättar. Sparris. Kurie. Lax. Påskkärring. Gubbe.